Ändå. Och det är Emanuel Sörn, Edvard Nyström, Lasse Nilsson och Elin Jonsson alltså, eller som står på startplattan. Plats och det är Lasse Nilsson som tog sig förbi och till Emanuel Sörn som är en hjälta tillskåret. Det ser ut som en idiot som är en idiot som är en idiot som är en idiot som är en idiot. Skulle jag tro. Men sen kan det hända grejer lite längre bort. Nej, det är åker stor lucka. Han är plötsligt att ta kvar.